Jag gick in på Facebook för att uppdatera folk att jag till mitt sommarviste köpt en fågelholk. Jag tryckte sen och scrolla ner när jag fick se en bild. Jag såg någonting i flödet som fick mig att stanna upp. En statusuppdatering från en människorättsgrupp. Det var en text om Syrien. Jag hoppade över den, men själva bilden. Jag lyssnade på radion när jag körde hem. De pratade bla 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 bla, något trist om Syrien. Jag stannade till på macken, tog en tidning i min hand. Det slog mot mig i fyrfärgstryck, en pojke på en strand. Den där bilden, det fotot förändrade allt. Den där till. Jag vet att våran värld är full av massa shit. Jag orkar inte bry mig jämt. Jag har ju fullt med mitt.